allihopa och välkomna tillbaks till en ny video. Idag ska jag och Emma bli skrämda. Ja, vi ska reagera på spöken. Och ni ska hjälpa oss att bestämma om det här är fake eller om det är sanning. Alltså, tror vi på det här eller tror vi inte på det? Jag tycker att vi sätter ett mål för den här videon med hur många likes vi ska nå. Ska vi säga 800 eftersom vi inte har laddat upp på länge? Ja, det tror jag. Det låter som en bra idé. Så kör vi, tycker jag. Hoppar upp. I första klippet så ser vi en kinesisk man som är på väg hem från jobbet och han har sin motorcykel och åker på en mörk väg och det är sent, men det slutar inte riktigt som han hade tänkt sig. Såg du det där? Det var som den här skräckfilmen. Han körde ju nästan på den. Ja, nej, men det där var ju barn som... Nej! Hey! Det där måste vara fake. Jag hoppas verkligen att det är fake. Det ser ju som hon tjejen från The Ring. Jag har inte sett den, vad fan, vad läskigt. Jag menar hon som kryper ut ur tvn är för... Alltså jag har knappt reagerat, men alltså för mig så ser det äkta ut, alltså tycker jag. Ja, det var jäkligt snyggt gjort, alltså det kan ju inte säga något annat. Men jag hoppas verkligen att det är fake, alltså vad tror ni? Fattar ifall någonting bara dyker upp här i vårt vardagsrum nu när vi... Nej men alltså du har ingen aning vad äcklig den där filmen är. Det där är ju, alltså jag måste bara få se det där lite snabbt igen. Så det, jävlar! Ja, ser du? Jag såg den typ inte första gången riktigt. Ja, men alltså det är som ett barn som står i vägen. Och det där. Nej, men han gör ju rätt tycker jag att springa därifrån. Ja, alltså, vem hade här... inte sprungit därifrån? Den egyptiska säkerhetsvakten Amon har upplevt skumma saker på jobbet. De installerade äntligen kameraövervakning på kontoret och då fångade han det här. Vad stökigt de hade. Värsta plaststolen. Jag skulle inte börja köpa min bensin. Gud vad skumt. Nej, men vad kommer hända då? Jag bara, någonting kommer hoppa. Oh, okej, okej. Okej, det gjorde det också. Nej! Finns det några snören? Ser ni snören? Jag ser inga snören. Oh! Jag men... Oh, fuck! Nej, jag blev svinrädd. Jag bara slängde av mig. Det är blod. Nej, kolla på bänken. Nej, det händer. Nej, men du hör inte, det är ett monster som morrar eller någonting. Jag skojar inte. Nej. Det där var, jag var out. Jag var out. Du blev jätterädd. Lät det någonting? För jag blev... Ja, det morrade. Det är så här... Jag är inte bra på morra. Men nej, ja, fast lite mörker och lite mys. Grejen är att när den här stolen flyger upp, om jag tänker så här, om någon hade haft ett snöre eller något och bara dratt, för det första så hade man kanske sett snöret. Men den såg inte så vinglig ut. Som att den nästan hulls i luften. Ja. Det var inte bara bunk. Det är som att den slår i något. Bunk. Jag tycker landningen kanske ser konstigt ut, men generellt sett så ser det väldigt osnörigt ut. Aj, uff. Nej, okej, vi åker inte till Kina och vi åker inte till Egypten. Nej, nej, men jag tror nog på den här. Eller jag hittar ingenting som... jävlar. Nej, men alltså jag vet inte, alltså, för att det, just det här morrandet... Fast okej, okay, ja, det hörde inte jag i och för sig. Nej, du så hörde det kan inte, det var verkligen som taget från... Men eller är det så att man har lagt på det för att förstärka effekten? Och sen att det kom så här blodsplatter från bakom kylskåpet eller vad det är. Mm. Alltså, oj, det kan ju vara någon som gömmer sig, där vet man inte. Nej, det är sant. Polisen i New Mexico har lyckats fånga spöken på deras övervakningskameror, tror de. Det är nämligen så att polisen Carlos hade en helt vanlig dag på kontoret. Han satt och övervakade allting och helt plötsligt så började han se väldigt märkliga saker röra sig på kamerorna. Han ser ut som att han sitter och chillar bara. Ja. At first that was like a polio, like a fly, a moth. And then I saw the legs and it was a human. Där! Åh! Ej, vad pixligt, men det är någonting, man ser att det rör sig. They say there is no way in or out of the secured area. Så de tror att det var en människa som stod där. Spöke. It walks in the direction of the old transport cages and there's not really any way for it to get out through there, but it walks seems to walk right through that. Turns out there are a lot of ghost stories around here. A lot of our officers have seen certain things. Det är någon som går där. Det är jätteskumt. Alltså den var ju inte så läskig i sig att kolla på, men den verkar ju trovärdig. Ja, alltså, om det nu är en sån... För det första så tror jag inte en polis skulle bara ljuga ihop en sån sak. Och sen med så många övervakningskameror och grejer. Ja.
Det är ingen som bara skulle kunna fejka det där. Det är, jag tror på den här faktiskt. Nej, jag tror också att det här är nog det mest äkta vi har sett hittills i alla fall. Mm. 33-åriga Tony Ferguson tror att han fångade ett spöke när han var utforskade ett engelskt slott. Han trodde först att det var någon som drev med honom, men sen fick han veta att tunneln bakom fönstret där det fanns en figur är i princip omöjlig att komma åt. Jag tycker det där var jätteläskigt, alltså fy. Han ser asäcklig ut i ansiktet, gör han inte det? Nej men alltså, det ser ut som en zombie. Nej men alltså, jag vet inte, jag fick jätteläskiga vibbar av den där. Alltså de andra så var det så här. Men den där fick jag seriöst äckliga vibbar. Den där var jätteobehaglig. Ja, den var extremt obehaglig. Jag vet inte vad jag ska tro, alltså jag kan kunna tro på den. På grund av att hur jag kände när jag såg det. Nej men jag är helt såld på den där. Jag är såld på den, faktiskt. Ja, jag tycker det där var, jag tror nog på det där, usch. It pictures a father and his two kids. Mm-hmm. Just a week after the dad suffered a nearly fatal heroin overdose. What? Just above the young boy's knee. Is that a hand? Chris Downing, the children's father, who has been drug-free for 4 years, says he may have brought something back with him after his near-death experience. Åh, herregud, vad äckligt. Han trodde alltså att han har tagit med sig det här spöket från när han nästan dog. Typ från andra sidan. Usch, jag får kalla kårar. Jag får jättedåliga vibes. Alltså, det var ju barn. Mina hårstrån går all over. Det var ju en barnhand typ. Det var en liten hand. Riktigt äckliga klipp vi har den här gången. Usch. Ja, nej, jag håller med. Alltså, En mamma som är ute och filmar sin son när han lär sig cykla. Men det var inte det enda hon lyckades fånga på kameran. Står det någon där uppe eller? Oj, det var en gubbe som stod där, såg du? Ja. Nej, vad sjukt! Det där var ju, det hade jag kunnat tro på. Alltså grejen är, när man får någon så här myndighetsperson som bara, nej, det kan inte vara någon annan där. För det var bara liksom vakter. Men å andra sidan så hade ju den personen väldigt så här svartvita kläder på sig som en vakt kanske. Men för, jag tycker han såg väldigt så här gammaldags ut, lite så här. Ja, jag håller med, det var väldigt alltså, så här kawaii. Ja. Nej, men det kan säkert stämma. Alltså jag tror verkligen att gamla hus, ja men som när vi var när vi gjorde våran, liksom när vi var i spökslottet, 100% att det är något. Alltså det var någonting där och jag tror på sånt där 100%. Ja. Dale är en youtuber som vaknar upp trött varje morgon, även fast han sover jättemånga timmar. Så på grund av det här bestämmer han sig för att filma sig själv 5 dagar i rad varje natt och se vad det är som egentligen försiggår på natten när han ligger och sover. Det han hittar på kameran gör honom verkligen helt livrädd. Och det förstår jag. Han ligger och sover mysigt i alla fall. Ja, okej. Okay, så vad kommer hända nu? Där såg du det där. Det var en orm. Ja, en orm som är tvivit. Han ligger och vänder på sig. Jävlar vad det är massa orms. Ja. Det kommer göra det med. Nej! Såg du det där? Han typ lyfte. Han lyfte ju. Ja, han lyfte. Och sen vaknar han. Typ som det känns när man, att man kan ju typ drömma så ibland. Man bara dunk, jag vaknar. Alltså jag har väldigt svårt att se att det här är fake. Hur fan kan man lyfta sådär? Hur har han lyckats liksom göra det? Det är jättekonstigt. The fuck? Oh, äckligt. Oh my god. Åh, herregud. Usch, nej, usch. Nej, det här var Han ser in i vår själ, alltså det där är Och sen bara han är ju possessed eller någonting alltså. Eller han måste vara tyst. Han säger något så här konstigt, något konstigt språk. Vad hände? Åh, så herregud. Jag hade ju gått till psyket och något alltså, där bara för att jag hade varit rädd för mig själv. Det här är toppläskigaste jag sett hela mitt liv tidigare. Det där var så, det där var wow. Han, snubben är besatt. Tror du på det? 100%. Det där, alltså, såg du han bara, alltså den var ju helt lelös. Nej men jag måste få se på det där, Hörru du. Det där. Jag försöker så här hitta någon logisk förklaring. Ja, finns det ens någon logisk förklaring till det där? Är han bra skådespelare och hur gjorde han det här? Det känns som att han bryter ju nacken, ja. Ser det nästan ut som. Alltså, ja, han är lelös. Ja, precis. Alltså, älskling, om du gör sånt där, jag hade bara
Jag hade sprungit härifrån. I nästa klipp så ser vi hyresvärden Bill. Han håller på att reparera sitt hus när han tror att det kommer en inbrottstjuv. Han går ju självklart och kollar, men han ser inte det som han trodde att han skulle se. Anybody here? Åh, herregud. Det är så här, man ska aldrig gå mot det, man ska aldrig gå mot det. Det är så här, skräckfilm 101. Man gör inte det, man går iväg, inte mot. Okej, det är då man springer iväg. Nej, man går inte ner. Oh my god. Alltså, jag trodde först att han skulle springa ner. Jag bara, men spring inte efter det där. Det är då man bara drar. Alltså. Jag hade gjort det. Det var mycket. Alltså gud vad äckligt. Alltså den sista klippet framförallt, det var nog något av det läskigaste. Alltså jag är typ helt förstörd. Alltså så här, jag tror aldrig jag blivit skrämd så många gånger i en och samma video. Jag har ju bara slängt ifrån mig. Nej, jag vet inte. Vad tyckte ni? Vilket tycker ni var mest läskigast och vilket tycker ni var mest fejk? Så kan vi fråga. Mm. Om ni gillar de här videorna, glöm nu inte att tumma upp. Och dela vidare videos om ni tycker om dem. Och om ni vill ha fler videos där vi reagerar på saker, skriv jättegärna en kommentar på vad ni vill att vi ska reagera på. Är det spöken? Är det nära dödenupplevelser? You name it. Det hade betytt fett mycket för mig och Emma om ni kan klicka i den här lilla klockan så att ni får notifikationer när vi laddar upp. För YouTube är lite fucked just nu och vi behöver lite extra kärlek. Så att klicka i klockan, prenumerera, så syns vi snart igen tycker jag. Det gör vi. Ha det så bra allihopa.